för att den kan spricka. Och man bör öva på champagne eller på kava. Så att tysk mousserande 3 för 4 flaskor i Danmark, 3 för 100 där. Så det är inte samma tryck. Du behöver ha den här trycket som du har en champagne. Tekniken är jättelätt. Det är vilken människa som helst klarar av det efter en genomgång. Så är det säkerhet. Varje flaska är hoplimmad med en söm. Och den hittar man med att leta med sin tumme. Här, ser ni sömmen här? Mm. Vissa flaskor har till och med en försvagning för servering, ja. Va? Och en söm här. Men är det att det måste vara champagnemetoden för att det ska vara lättare att köra den? Viss antal tryck, alltså det är ju det är 2 bar i den här flaskan. Ja. Och det är det som gör att när du väl slår av halsen så vill man inte ha med sig glaset. Då flyger ju allt glassplitter och allt sånt iväg, så då behöver du ha det här trycket i flaskan. Man kan servera med den här lilla grimman på. Det är lättare att göra det utan, så vi börjar med det idag i alla fall. Mm. Sen ska man liksom känna att man har den stabilt. Inga tummar. Den ska liksom ligga rätt bra i handen. Så vi hittar ett bra grepp. Så man känner att här kan jag, här tappar inte jag den. 45 graders vinkel, någonting så här. Så tar man sitt, nu ska jag inte slå direkt. Tar man sitt svärd, hittar den här sömmen. Lite som man måste spela golf eller spela badminton. Att man följer slaget hela tiden. Så när man väl då känner att nu är det dags, så slår man igenom. Och om man har den på plats så, då kommer den liksom bara hoppa över. Så att lite sådär, man ska liksom slå mot den här lilla kanten sen. Tummen ner och så bara till slut, ja men nu känner man redo. Och så slår man bara igenom. Det är inte svårare än så. Jag visar på första, så får vi se vilka som vågar och vill och sådär. Som sagt, säkerhet är väldigt viktigt, så vi tar det på detta hållet och inte roterar. 45 graders vinkel, jag känner att flaskan ligger rätt bra i min hand. Jag har mitt svärd, måttar lite grann. Är det fort, kan jag ta på 1, 2, 3 eller vad det är. Då tar jag på 1, 2, 3. 1, 2. Woo! Så i och med det är så mycket tryck i flaskan så kan man inte vara rädd för glassplitter. Visst, hade man nu sett att den var helt förstörd eller att man började hugga rakt över, då kan man känna sig lite jobbig. Men det är jättebra, helt underbart gott sådär. Så att vi börjar hälla upp lite grann och sen så den som känner sig manad att börja prova. Ni är 5 minuter, det var inte så gott. Det vet du vilka som ska få prova idag. Sen är Per börjar hälla. Jag börjar hälla. Men nu, alla de här sjuka, man hör så här typ folk liksom och splitter i händerna och så. Vad är det man gör på fel? Du är berusad, du gör inte på rätt sätt. Du står och håller flaskan kanske i halsen och slår under till. Jag har en massa dårar som man försöker göra. Flaskan har varit varm och då kokar den och bubblar den bara springer uppåt. Då börjar det bli farligt. Men du ser ju själv, detta är ju hur lätt som helst. Så det var egentligen god med flaskan. Ja, och så du ska vara kall och den ska ha legat ner på brunnarnas skull. Så det är inte så. Hur länge ska den ha legat ner? Till en blöd kall, alltså 3-4 timmar max, eller minst. Är det någon gång du inte har fått iväg den när det har gått? Ja, jag har ju lite så. Nej, GP, en måndag morgon så vaknade jag efter en mässa. Då stod det, fotografen blev träffad av glassplitter från sommelieren Fredrik Grönvall. Inte jättepositivt, men det kan gå illa, men då hade jag druckit. Det är det som är fint. Om man tappar kniven. Ja. Nej, jag tycker inte om det. Kom igen nu Sandra, vi älskar dig. Sandra, du kan precis allt. Jag sa vi älskar dig så som. Nej, vad är det för dig? Bra till kameran. Kan du reda dig? Jag har en Fredriksson, jag kan ha en grövre. Sugen Betty. Först. Gud vad rolig. Ja, kom igen nu. Det var en nybyggnad på nybyggnad. Oj, jävlar. Jaha, ja. Vi kan kliva lite. Och sen kör långt. Och sen spet. Ja, det är bra.
Det gjorde du fantastiskt bra. Ja, lär dig också. Nej, men jag är så jävla rädd.